Hallå där, välkommen till Aktieanalytiken. Idag så blir det en analys av Devport. Det är ju en teknik- och IT-konsult som jag har pratat om tidigare. Jag har ägt aktien i en 8-9 månader någonting. Och jag har även gjort en tidigare analys av Devport för 3 kvartal sedan. Nu har det alltså kommit då 3 kvartalsrapporter sedan dess, och jag tänkte då uppdatera den analysen jag gjorde. Och med analys så menar jag alltså vad jag har för prognos om framtiden och vad jag tänker kring vad bolaget ska prestera, och sätter det sedan i relation till vad jag tycker är en rimlig aktiekurs. Det vill säga om jag tycker att den är värd att behålla eller inte. De presenterade sin kvartalsrapport för andra kvartalet idag. Och den var i linje med vad första kvartalsrapporten för i år var. Så det är en ganska stabil verksamhet, och det underlättar ju såklart. Och baserat på de uppgifterna som de då har presenterat idag, så tänkte jag då göra en skiss om framtiden. Jag tror att för i år 2022, nu har vi ju kommit halvvägs då, och då hann de omsätta, ska vi se, jag tar fram rätt siffra, knappt 270 miljoner första halvåret. Och de har gjort en vinst hittills i år efter skatt på 17,3. Skulle man kunna tänka sig att man skulle kunna dubbla de siffrorna och få fram då att runt 550 miljoner i omsättning, och då dubbelt upp på vinsten skulle ge, vad sa jag nu, cirka 35 miljoner. Och det är faktiskt ungefär så enkelt som jag ser på saken. Fast med lite tillägg, fjärde kvartalet brukar nämligen vara det bästa, vilket gör att jag tror att andra halvåret kommer vara lite bättre än första halvåret i år. Så låt oss säga intäkter på kanske en 560-570 miljoner, någonting sånt där, och ett resultat som kommer vara 35-40 miljoner efter skatt för i år 2022 alltså. Det är lite enkelt, de har ungefär 10 miljoner aktier i bolaget, så att det innebär att resultatet per aktie efter skatt blir mellan, någonstans mellan 3,50 och 4 kronor i år. Och jag tror inte jag specificerade så mycket mer så, visst kan man sitta i. Jag skulle nog vilja säga att jag tror att det blir närmare 4 än 3,50, men någonstans mellan 3,50 och 4. Och lämpligt nog så står ju aktiekursen just nu så är runt 36-37 kronor, vilket ger ett P-tal alltså på nu, på innevarande år 2022, på cirka 10. Det tycker jag är ganska lågt, eftersom det handlar om ett företag som är i kraftig tillväxt. Kommer då det här företagets tillväxt att bestå? Ja, jag tror det, eftersom Devport själva tror det. De har ett väldigt tryck i sin verksamhet. Och de är inte särskilt bekymrade för att den skulle avta. De ser ett jättestort behov hos de kunderna som de har. De har framförallt kunder i fordonsindustrin, men de har på senare tid breddat sin kundbas så att de är inte ska vara så beroende av just fordonsindustrin, utan då gå utanför den branschen och ha kunder inom andra områden. Det är därför de också har inriktat sig mer på IT. Innan så var de ju mer renodlade teknikkonsulter. Dessutom så ger ofta uppdragen inom IT och inom andra branscher än fordonsindustrin lite högre marginaler också än vad de tidigare haft, vilket har visat sig i år. Till exempel, de har ökat marginalen hittills i år, så har de en vinstmarginal, alltså nettomarginal, på 6,4%, att jämföra med förra årets 4,7%. Och det är klart lyft, definitivt. Och i den prognosen som jag då
har gjort för resten av detta året så har jag räknat med marginal just här runt 6,5%. Alltså vad de har hittills har presterat i år, så jag har inte räknat upp det någonting. Däremot om vi tittar på 2023, då räknar jag upp marginalen ytterligare lite. Dock så tar jag inte i särskilt mycket, utan jag lägger den på 7%, alltså en halv procentenhet bättre än i år. Det är inte så stor förbättring. Det skulle mycket väl kunna bli att de höjer marginalen mer än så. Alltså att den hamnar någonstans mellan 7 och 8. Nettomarginalen alltså. Men jag väljer att lägga den på 7. Bara för att inte ta i för mycket. Omsättningen i år någonstans runt 560-570 miljoner. De har själva som mål vad gäller omsättningen, intäkterna alltså, att öka dem med 20% årligen. I genomsnitt alltså. Eftersom det är högtryck i deras verksamhet så tror jag att de kommer klara av att göra det. Så att jag tror att de kommer nå 700 miljoner i omsättning. Lite drygt 20% upp alltså under nästa år 2023. 7% nettomarginal av 700 miljoner i omsättning ger ett resultat efter skatt på 49 miljoner kronor. Lite avrundat då, 50 miljoner kronor. Vilket i sig ger lite avrundat 5 kronor i vinst per aktie. Baserat på nuvarande aktiekurs, 36-37 kronor, så är det alltså ett P-tal på drygt 7 på min prognostiserade vinst för Devport för 2023. Och det är, tycker jag, väldigt lågt. Devports aktiekurs har gått hyfsat bra i år, till skillnad från de flesta andra. Börsen är ju i talande stund ner med drygt 20% sen årsskiftet. Men alltså Devport, ja, nu har jag inte siffrorna här, den har väl gått upp med 'spelar egentligen ingen roll. Jag kan i och för sig ta fram dem. Bara för att. Inte så förberedd. Spelar ingen roll. Om man tittar på senaste året i alla fall, medan vi väntar på att siffrorna ska komma fram här, så har Devports aktiekurs gått upp med cirka 50%. Vilket är betydligt bättre än index under samma period. Nu ska vi se här, jag ska bara ta fram så att jag får fram rätt siffror. Det senaste året jag har cirka 50% upp och hittills i år 14% upp cirka. Men till skillnad då från börsen som har gått drygt 20% minus, så har ju alltså Devport varit en bra placering i år. Men även om man tittar ett år tillbaka i tiden så har den ju varit en väldigt bra placering uppenbarligen. Finns det då mer att hämta? Ja, alltså min prognostiserade vinst per aktie för nästa år 2023, alltså 5 kronor per aktie. Det tycker jag motiverar, först och främst tycker jag det motiverar ett P-tal på 10, så som den värderas för innevarande års vinst, som jag nu prognostiserar. Och det skulle innebära en aktiekurs på 50 kronor. Men med tanke på att det finns, jag tog ju inte i särskilt mycket, utan det finns dels en möjlighet att marginalen kan bli lite högre och det skulle innebära ytterligare några miljoner i vinst. Det vill säga kanske 5,50 i vinst per aktie. Det finns också stora möjligheter att Devport kommer att göra ett förvärv eller flera, eftersom de aktivt söker efter att göra så. De har hela tiden den möjligheten öppen och det skulle inte förvåna mig om de inom närmaste året kommer att göra något förvärv. Det kommer i så fall ytterligare spä på intäkterna och resultatet. Kanske inte så mycket, men kanske några miljoner till. Så att det är inte helt omöjligt att vinsten per aktie, om allting faller på plats, skulle kunna bli upp mot 6 kronor i vinst då per aktie under 2023. Så det finns ju en uppsida utöver de här 5 kronorna som jag räknar med, som jag ser det. Så därför tycker jag inte att aktiekursen ska stanna vid 50 kronor. Dessutom så är det lågt värderat ändå, tycker jag. Så att mer upp mot 55-60 tycker jag är i första hand en rimlig värdering. Till och med lite snål. Och det skulle i så fall innebära en uppgångspotential på
drygt 50%, men minst 50%. Det skulle innebära en aktiekurs alltså på runt 55 kronor. Det innebär en aktieuppgång på 50% alltså. Och då pratar jag inom ett års tid. Det är så jag ser det. Men om allting faller på plats och marginalen blir lite högre, som jag sa, de gör något förvärv och det blir en vinst per aktie på 6 kronor. Dessutom att börsens humör blir något mer positivt än vad det är just nu, så skulle aktien kunna värderas upp ytterligare. Och då skulle det inte vara omöjligt att den skulle kunna nå upp mot 70-80 kronor. Och då har vi helt plötsligt en uppgångspotential på 100% från nuvarande nivå. Så att så som jag ser det, om man nu sammanfattar läget, så ser det som en uppgångspotential på minst 50% men med möjlighet till 100%, och då är det ändå ingen hög värdering av Devport jag snackar om. Inom ett års tid alltså. Väldigt stor potential, trots då att aktierna alltså redan under det senaste året har gått upp med 50%. Så tror jag alltså på minst 50% ytterligare under närmast kommande året. Och det är ju helt enkelt för att det går vansinnigt bra för Devport. De ökar sin omsättning väldigt kraftigt. I år ligger den på 30-35% ökning. Nästa år så räknar jag som med drygt 20, alltså lite lägre. Men att de fortsätter förbättra marginalerna. Och de ser ingen egentligen svaghet framåt. De är inte direkt oroliga heller för att de ska få lite att göra, eller mindre att göra än vad de har nu. Utan det är verkligen högtryck i deras verksamhet. Det enda problemet de har är att rekrytera personal helt enkelt. Hitta rätt personer som kan anställas i företaget. Och det är klart att det är ett problem om man inte hittar rätt personer, men de gör vad de kan för att så ska ske. Och hittills har de lyckats, jag tror de kommer lyckas även framöver. Men det är väl egentligen den risken som egentligen finns just nu. Ska jag själv lägga till någon risk som inte Devport själva pratar om, så skulle det ju vara att ekonomin går in i någon slags kraftig härdsmälta och alla företag drar i handbromsen allt de kan. Och hela ekonomin stannar upp på något sätt. Jag tror ju inte alls på det scenariot att det skulle bli så. Även om vi troligtvis är på väg in i en avmattning i världsekonomin, så även i Sverige, så tror jag inte att det blir någon jätteinbromsning. Och då kommer det inte att påverka Devport som jag ser det, och inte som de ser det heller. Så att jag ställer mig väldigt positiv till Devport. Som ni hör. Sammantaget alltså, inom ett år från dagens datum, 17 augusti 2022 är det idag, så tror jag på en uppgångspotential på minst 50% i Devport, men det kan bli så bra som 100%. Jag behåller mina aktier i Devport för den uppfyller det kriteriet som jag har för att äga aktier. Det vill säga en uppgångspotential på minst 50% inom ett år, vilket Devport alltså har i mina ögon. Jättebra rapport idag, förstärkte bara bilden som jag redan hade. Ja, ser väldigt, väldigt bra ut tycker jag. Tack för att du har tittat på den här lilla analysvideon, och vill du se fler sådana eller andra videos från mig pratande som aktiemarknaden, så är det bara att prenumerera på kanalen och gilla videon, så ses vi igen om du vill. Tack för nu!